Där misslyckas Raskaj med nicken. Lund. Hussein. Tunnel från Hussein och så skjuter han! Hussein 1-1. Fullständigt iskall. En enkel liten elegant tunnel. Men sen skottet, inte på kraft. Han behåller kylan, han behåller lugnet. Eller rättare sagt har det kvar. Och väljer precision före. Bredsida utanför banes räckvidd. Som kommer ut och försöker göra sig stor. Men knorren som Hussein har gör bara att vägen runt banen blir längre.